helvete. Det blir lite för lågt i fram där. Fortsättning följer om Mercedes S600 V12 biturbo. Jag har beställt lite grejer. Först och främst då stag till hydralfjädringen. Så slänger man på de här så kan man få en klapplåg i det lägsta läget och normal hög eller hög i de andra lägena från instrumentet. Skitsmidigt. Det finns inget värre än coilovers när man ska skruva ner så bara lågt, åker lågt, gött. Men du kan inte justera det. Du kan lika gärna kapa fjädrarna enligt mig typ. Det här är kanon. Kostar någon hundring max på Biltema. Jag är för lat så jag har inte byggt dem själv utan jag har köpt dem av Lars K i vanlig ordning som jag brukar göra när jag ska sänka en Mercedes. Sen så har jag lämnat bilen till Pontus Sörstrand som är en skitduktig kille på bilar. Ni kanske minns honom från den här Sleeper Volvo 740. Han ska bli med på en åktur här snart så får vi se om det är en klass i bilen. Vi får prova. Det är han. Han är superduktig mekaniker. Han ska kolla på bilen för att den blå ryker lite. Eller den ryker när man gasar. Jag vet inte fan vad det är. Jag blir så här, kan bli dyrt då. Kan bli dyrt då. Byta turbo eller topplockspackning. Eller vad fan det nu heter. Jag är ingen bra på bilar. Men jag lämnade den till honom. Han började felsöka den. Och då upptäckte vi direkt att den läcker ju vatten i kylaren. Så jag fick gå in på Autodoc och beställa en ny kylare. Ja, det var ingen fel på bilen. Det var ju som Pontus sa där, han blårök ju för att han hade ingen kylning. Han var varm så in i helvete bilen. Jag fattar inte vem som dricker alla ölburkar. Jag har bra ordning här inne. Eller hur? Vi ska leta efter mina spjäll. Här har vi det. Vi tar med hela lådan. Det regnar sig nu. De här är lite små alltså. Vad kan det där vara? 2 tum eller? Vi får hissa upp bilen och kolla hur det ser ut, tänker jag. Den här bilen är ju som gjord för regn, måste jag säga. Det är ju väldigt bra grepp då. Det är staget. Så man justerar hur hög och låg bilen ska vara, tror jag. Och nej, precis fan inte. Får höja och sänka lite. Där har vi något. Den där är väl så bytt ut, tänker jag. Varför är 10:an alltid borta? Så. Det är den. Här har jag, ja, det är hemmagjorda grejer på antagligen köpt på Biltema eller dylikt. Jag har köpt dem här av Lars K. Han brukar göra sån här åt mig. Jag glömmer bort att ta måttorna på dem. Så säljer jag bara bilen och så, ja, det är smidigt. Men, ska vi se. Det är inte jättemycket som skiljer alltså. Han var osäker på vad det skulle vara för mått på dem till ABC-fjädringen till en S500 eller S600, det är en S-kaross. Jag har bara bett honom göra till CL förut och vi kommer överens om att gör till CL så får vi se hur det blir. Annars får jag bara korta ner dem eller förlänga dem och så. Då har jag tagit loss den här piggen här som satt i den. Du ser där satt den. Jag ser lite fett där, den här är ju öppen då, men jag har aldrig gjort det här, men jag antar att
Ja, det har ju funkat i flera år med det jag haft innan, så att lite fett kan man inte göra. Det kan väl inte vara negativt i alla fall. Så där. Den här plats ska jag dra fast den och sen så sätter jag på en bak och sen tänkte jag sänka ner och se hur det ser ut innan jag drar runt hela bilen. Jag får hissa upp den igen och prova att justera längden på dem. Jävlar vad låg han fram. Helvete. Det blev lite för lågt i fram där. Ja, det får bli så. Det, jag tycker han blev jämnlåg. Han skiljer sig lite några millimeter här och där ibland. Och sen så kör jag en sväng. Då skiljer han sig på en annan ställe eftersom det, han justerar sig själv hur han står. Jag vet inte riktigt vad fan det är. Men här har jag i alla fall köpt med en ny telefon. S24 Ultra. Undrar om den är bra. Jag såg min månen. Det är viktigt. Han rör ju på sig. Det är ingen snack om saken liksom om han rör på sig. Han rör ju på sig! Rätt frist om vi säger! Ja, fy fan vad så han drar biljävel. Helt otroligt. Det är V12 turbo, så det förstår jag. Men det är helt sjukt. Liksom när man, om man gasar, man ser liksom hur tankmätaren bara... Det bara tar slut liksom, den rör sig på riktigt, alltså du ser den rör sig, det är helt sjukt. Ja, så är det med det. Så är det med det. Det är inget mer med det. De här spjällorna som jag tänkte sätta på, de känns lite för små. Och sen så sitter de där jävla kattarna så jävla dumt till där. Då kollar jag på sådär downpipes. En sån här race cut downpipes pryl. De kostar för fan mer än vad bilen kostar. Hur fan ska jag göra tycker ni? Kommentera vad man ska göra. Jag kollar liksom på avgassystem då. Om man skulle liksom ha några andra kattar. Eller några andra downpipes. Och någon sån här
inte coolerpumps uppgradering och mappa bilen då efter AGO-system och såna grejer. Jag vill inte köpa någon färdig fil. Hur borde jag göra tycker ni? Ja. Jag vet inte om man blir lite gubbhög dock. För jag är så här, jag gillar när det är klapplågt. Ja, det är någonting som drar i mig. Det är så här, nej, det ska vara originalhögt. Och jag bara, men nej, du har aldrig tyckt så. Jo, vi är gamla nu, vi är 37. Jag vet inte fan hur vi ska göra. Jag vet inte fan hur vi ska göra alltså. Här har vi amerikaner överallt. Ja, jag vet inte. Jag behöver ett par andra färger. Den är skitful. Den här är rätt cool. Jag vill ha såna här Maybach-fälgar typ. Feta, inte massa små jävla ekar utan feta jävla ekar, om ens några ekar alls. Jag fattar om det är skitsvårt att få tag i. Det går också bra med typ klassiska såna här stora feta AMG eller Brabus eller vad fan är det? Såna här ni vet. Jag ska visa lite exempel här, kolla. Är det någon som har såna till salu så hör av dig. Och är det någon som vet hur fan man ska trimma den här? Jag kollar på nätet, det finns liksom inga ställen som säljer trim. Det finns en jävla KN Sportless filter, du kan sätta i originalburken typ. Och så hittade jag någon jävla sida som hade sån här downpipes som kostade 30 000 kronor per sida. Det är mer än vad jag gav för hela bilen. Vad ska jag göra? Vad tycker du? Kommentera. Och så ska ni köpa sån här tröja. Den enda som är äkta tröjan. Fattar ni det eller? Ja. Det är typ så. Jag vet inte, jag måste fundera lite. Jag vill att ni kommenterar vad jag ska göra med biljäveln. För jag vet inte vad jag ska göra med bilen. Jag hittar liksom ingenting som är... Det måste vara prismässigt. Det måste vara liksom rimligt. Kommentera det. Och så får vi göra en del 3. När jag har funderat klart.